Jag hatar att gå upp på morgonen. Och det är inte för att jag inte vill gå till skolan. Eller för att jag älskar att sova. Okej, jag älskar att sova. Men det är fortfarande inte därför. Det är för att när man går upp så måste man välja kläder. Och det är ett fucking mission impossible om man är kvinna. What to wear today? Funkar detta? Eller ser jag tjock ut? Gud, mina armar! I am the female Hulk! Jeans kanske? Nej. Strumpbyxor? Hål. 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 Okej, jeans. Dessa. Eller dessa. Eller de. Eller. Jag ska ha jeans på mig idag. Lalala. Linne då. Ful. Ful. Snygg men gammal. Ful. Nej. Snygga men obekväma trosor eller fula men assköna. Okej, hur många kommer se mina trosor idag? Ingen. Snygga. Words can bring me down, oh no. So won't you bring me down today? Men för helvete, kvinna, välj kläder. Mjukisbyxor kanske. Jag ska fan om mjukisbyxor då. Jag är en stark, självständig kvinna som inte bryr sig. Nej, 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 nej. Varför har jag inga kläder? Jag har bara fula kläder. Jag är en ful människa. Kanske skulle börja modeblogga. Bli Kenza 2.0. Jag ser jättetjock ut i allt. Det är du och jag, magen. Du och jag. Jag döper dig till Benny. I faderns, sonens och den heliga andens namn. Det är du och jag, Benny. Du och jag. Eller kan jag ha detta ändå? Är det något att ha? Ja, men jag kör på det.